and four. That's with 0 votes. So. Star Wars 4. 4. Don't 3 votes. Star Wars 5. No. Drill 0 votes. Man, du måste spanklicka på detta. Du måste spanklicka. Spanklicka på detta. Star Wars voting is rated. The map films has won. Woho! Det där var nära. Måste bara gå. Nej! En sista. Så. Så. Nu ska vi köra igen. Äntligen! Jag ska bara byta en kill. Den. Och den. Du får bara gå dit. Okej, nu ska jag köra nu. Nej, jag tyckte att vi kunde göra fälla. Oj, ja! Jag har ingen trö. Vänta, jag ska kolla nog om det finns. Så gå upp, oh shit. Nej! Gå upp här i fin. Gå upp i fin. Gå upp i fin. Wow. Du är pirbågen. Vad ska vi göra? Men måste spanklicka på ditt då. Kom! Kom! Nej, inte jag. Jag var inte. Han kommer döda mig. Han kommer döda mig. Han kommer döda mig. Han kommer döda mig. Han kommer döda mig.
Okej, nu räcker det. Nu ska jag döda alla. Det blir inte om jag dör. Pappa, kan vi köra en gång till om jag dör? Okej. Nu räcker det. Nu räcker det. Många? Är det bara 1, 2, 3, 4, 5 kvar? Nej, egentligen det är 4, men det är, bara, det är jag också. Okej. Okay. Nu ska vi döda honom. Nej. Jag har gått från detta. Nej.